Nu tänkte jag visa hur nya Zero Spin Wand fungerar. Det är en konformad tång med ett knäppe som man sätter fast håret med. Två knappar som själv rullar tången så man slipper hålla på och snurra själv och vara rädd för att bränna sig. Sätter fast den här långt ut i toppen där jag vill ha den. Höger och vänster, jag snurrar. Och här kan man välja lite hur, nu tar jag den ganska brett rakt in. Och låter den sitta tills den, jag känner liksom att håret har blivit varmt rakt igenom. Man kan även välja att lägga den lodrätt eller vågrätt beroende på lite hur man vill ha lockarna. Och när jag känner att den är varm igen så tar jag den andra knappen, trycker och den lockar ut. Och så får man lockarna. Nu har jag tänkt att jag ska borsta ut de här lockarna sen, för jag vill inte ha det såna här riktiga korkskruvar. Och då är det viktigt att jag låter dem ändå svalna först innan jag går på med borsten. För annars kommer jag förstöra lockarna och då får jag dem inte hålla. Så, då har jag lockat hela bak. Ska jag faktiskt spraya lite på det här nu så att det får sätta sig lite. Då håller jag på att borsta ut lockarna här nu. För jag vill få mer, den här lite mer vågiga känslan på det än de här superlockarna. Man kan jobba med händerna och borsten och forma det så som man vill ha det nu då. Ta i lite olja i längderna och få lite glans på dem. Då tänkte jag försöka visa hur Zero Spin Wand fungerar när man ska göra den på sig själv. Jag försöker då dra ut den lite mjukt och vinkla in den. Och sen har du två knappar så att du kan välja höger eller vänster vilket håll den ska snurra åt. Så att den bara kan snurra in håret. Så den snurrar helt och så själv. Så det är bara att man håller i den. Och nu måste ju hela hårslingan bli varm så att den kan formas till en lock. Och det är inte så många sekunder man behöver. Man kan känna lite försiktigt om man vill så där bara. Och sen när den är varm så byter jag knapp så att den rullar ut igen istället. Och så får man bara knäppa lös. Det som är med den här också, det är en digital display. Så du kan ställa in värmen på den. Om du vill ha lite varmare eller lite svalare. Jag ligger just nu på 180 grader. Och det funkar bra för att få de lockarna jag vill ha. Perfekt även om man har lösor och så och inte vill ha så mycket värme. Så nu har jag tagit första delen. Jag kommer spraya lite på det bara så att lockarna kommer hålla. Plocka ner lite hår här på sidan. Nu har jag tagit en hårslinga. Då kan jag ju välja om jag vill liksom locka den lite så bakåt eller om jag vill ha den mer framåt. Nu kommer jag vilja ha den mer bakåt. Så drar jag runt och så ska vi snurra in den åt rätt håll. När man jobbar med en tång som har en sån här klämma så ser man så blir det ju alltid en liten höjdskillnad här från klämman till vanliga tången. Och då när man har, så som jag har, ett jättetunna fina hårstrån så är det väldigt lätt att väcken syns när man använder tången. Just för att precis där hårstrået kommer över den här kanten så kan det bli ett litet brott, ett litet väck på locken som ni kanske ser på några av dem. Men har man ett grövre, lite tjockare hår så blir det inte så kompakt runt tången vilket gör att du får inte de här veckan. Ska man ha som jag ska göra nu, att jag ändå ska borsta ut håret och rufsa till det och ha det lite, om man säger, lite rockigare så. Då gör det ingenting för då får du bort dem. Du kan borsta ut dem och liksom, de kommer inte synas när frisyren är klar. Men har man däremot tänkt att kanske locka håret och ha mer korkskruv och verkligen ha kvar lockarna eller vill ha det här jätteglammiga, då ska man vara lite försiktig när tunt vid hår för då kan de fortfarande synas. Och som ni ser, nu håller jag den lite lätt vinklat bakåt bara för att jag vill få liksom lockarna lite bak från ansiktet sådär. Sen när man har tappat någon slinga sig på vägen så kan man bara ta och locka till den lite. Och när man tar så här på lite hår så behöver den inte sitta alls särskilt länge. Sen har jag lockat till de här och här framme då vill jag inte ha det så jättelockigt så då kan man nästan bara ta tången och liksom snurra den själv bara ett litet halvt varv. Sådär, så att du bara får lite mjuk form på runt ansiktet. Och lika med luggen, där har jag i stort sett bara
vänt runt den så, inte ens använt att den rullar själv. Det man kan tänka på när man borstar håret är att det lätt kan bli lite elektriskt, men då kan man ta lite hårspray och spraya direkt på borsten innan du sen borstar i håret. För då håller den ner flygigheten och elektriciteten på det. Så tar jag i en liten kräm. Nu väljer jag ha en, faktiskt en fönkräm som jag fönar håret i innan. Sen kan man ju här också ta i till exempel torrschampo, lite volympulver om man vill få upp ännu mer volym på det. Men idag tänker jag hålla det lite slättare, tänkte jag. Och ni ser, när man börjar jobba med det och liksom borsta ut det, så får man ändå bort de där veckorna, eller om det är en lock som inte blev helt perfekt, eller de är lite större, de är lite mindre. Men det vill man egentligen bara, det var egentligen bara bra, just för att man vill ha mycket rörelse i håret. Ja. Lycka till!